Eriksson tillbaka på Söderstadion. Känslorna? Ja, det känns bra. Det var ju 10 år sedan, så att, det har gått några år sedan dess. Men det känns bra just nu. Och det verkar som publiken kände igen dig. Ja, det verkar så. Men Lasse får börja på bänken, för han är inte i matchform just nu. Nej, det är jag inte riktigt. Jag har ju precis, jag har bara kört en och en halv veckas träning från nu här i Hammarby då. Och innan dess har jag haft ledigt då i 2 månader. Så att, jag kan inte säga att jag är direkt i matchform. Men jag har ju tränat hårt de sista veckorna här. Så att, det går åt rätt håll i varje fall. Per Fahlström har varit ordinarie målvakt i Hammarby den här säsongen och räds inte konkurrensen. Det känns som en liten morot att liksom, få träna ihop med honom också. Och skulle det vara så att jag visar mig vara bättre, då måste man vara väldigt bra. Jag är bara 32 nu då, så att jag menar, jag har ju många år till att spela. Så jag vet inte, jag kanske inte har nått min topp än. Vi får se. Per Fahlström får en lugn inledning. Desto mer nervöst och dramatiskt i rödblåa Örgrytes försvarslinjer. Backen Anders Prytz faller. Och Kai Eskelinen utnyttjar den möjligheten så här. Men inget mål den gången. Det har bara gått knappt 2 minuter när det här händer. Hans Berggren erövrar bollen. Och avancerar och avancerar. Och när ingen attackerar honom så skjuter han. Ingen chans för Freddy Krohn. Örgryteförsvaret som paralyserat, och så fria ytor kan Hans Berggren utnyttja. Hans 8:e mål i Allsvenskan. En drömstart för Hammarby och motsvarande en chockstart för ett hårt prövat Örgryte. Men Örgryte repar mod, måste göra det. 11 matcher i rad utan vinst i Allsvenskan och minst sagt kris. Henrik Bertilsson och så Stefan Wennberg, men Per Fahlström gör en bra fotparad. 17:e minuten, frisk offensiv från Örgryte. Marcus Albeck, nyförvärvet från Italien, slår in bollen. Hittar Henrik Bertilsson, men han vänder inte mot mål utan slår bollen tillbaka. Där kommer Allan Kuhn, och det blir ju en lätt match för Per Fahlström. 20:e minuten, Hammarby hörna. Örgryte försvaret avvärjer, och så händer detta. En våldsam kollision mellan Filip Bergman och Magnus Kjellander. Kjellander avbryter matchen omedelbart. Filip Bergman lämnar planen efter en kvart. Frispark slås av Kjellanders ersättare Ståle Andersen. Ullander, Örgryte broderar fint nu. Marcus Albeck, skott. Men Per Fahlström är med där också. Fahlström 100% säker i målet ikväll. Det blir svårt för Lasse Eriksson att peta honom i den form han är just nu. Hammarby attack, Peter Berggren som ersatt Filip Bergman. Patrik Andersson nickskarvar till Kim Bergstrand, och det är så när att det blir 2-0. Fin nickskarv av Patrik Andersson. Nära nära att Bergstrand petar in bollen. 37:e minuten, Örgryte kämpar febrilt för en kvittering. Spelar bra, spelar med vilja och fantasi. Och Hammarby-försvaret sätts på svåra prov. Allan Kuhn, jätteskott och ny prakträddning av Per Fahlström. Nu är det bara Fahlströms jättespel i målet som hindrar från en kvittering. Istället är det så nära att Hammarby ökar på till 2-0 strax före paus. Patrik Andersson. Det var en riktig sammanstötning mellan dig och Hammarbys Filip Bergman. Ja, vad ska man säga? Det är olyckligt när det händer, men det är sånt som sker. Hur står det till i huvudet just nu då? Nej, jag är väl lite ur just för tillfället. Skulle nog hellre vilja gå och lägga mig och sova, men jag håller mig vaken. Det är en spännande match. Mycket trevlig. Matchöppningen, vad har du kommentar till den? Ja, det är lite olyckligt. Vi är lite för passiva. Han får smyga fram och skjuta där istället för att vi går på. Och lite olyckligt att bollen går in, tycker jag. Det är... ja, sånt får vi inte bjuda på helt enkelt. Sen nu resten har varit en uppe match. Alla bägge lagen har chanser, så det är bara... det är lite lotteriven som ska vinna den här matchen, tycker jag. Andra halvlek nu. Örgrytes offensiv har bedarrat. Hammarby trycker på. Kai Eskelinen, men målvakten Freddy Roth vinner den duell. 72:a minuten. Hammarby-offensiven fortsätter. Peter Berggren regisserar ett fint anfall på högerkanten. Växelspelar. Och hittar Patrik Andersson som sån är hittar målet. Örgryte skapar nästan inga målchanser i andra halvlek. Det här är en av de få.
Dåligt tempo, sämre spelkvalitet i andra halvlek. Men på slutet skaffar sig Hammarby några målchanser. Det här är en av de bästa. Mikael Andersson får fritt fram, men istället för att gå på mål så passar han och chansen rinner ut i sand. Örgrytes sista möjlighet till kvittering. Joakim Karlsson, men Per Forsström håller nollan för femte gången i Allsvenskan. Jo. Ja, det gick bra idag. Det var första halvlek fick jag jobba lite och kom in i matchen och sådär. Sen andra var inte riktigt lika mycket att göra då, men det kändes bra. Vad var det svåraste du hade? Ja, det var nog ett skott nere i vänstra stolpkroken, tror jag, var det svåraste. Det var lite så att du räddade Hammarby i första halvlek där. Ja, de hade några farliga lägen, så att, men det ska ju målvakt göra. Tänkte du någonting på under matchen att Lasse Eriksson satt på bänken? Nej, det gjorde jag inte. Han har varit med och tränat ett tag, och så det är inget nytt för mig att han är med oss. Det är bara trevligt.